Nu får ni komma hem till mig och titta när jag bakar bröd. Jag har ett recept som är för en limpa. Men i min familj så räcker inte limpa speciellt länge. Så att jag kommer räkna om det här receptet så att det blir en deg som räcker till 4 limpor istället. Och då gör vi så här. Här är mitt grundrecept på en limpa. Och nu vill jag alltså räkna om det så att det blir för 4 limpor. Och då gör jag en kolumn till här där jag under kommer skriva vad det blir för varje. Vi tar en sak i taget. Jäst 25 gram. Vi ska alltså multiplicera varje ingrediens med 4 för att få vad som behövs. 4 limpor istället för en. Och 25 gånger 4 är ju 100. Alltså 100 gram jäst. Och så kommer ut vattnet. 2,5 gånger 4 kan vara lite svårt kanske att multiplicera med ett decimaltal. Men om vi provar att dubbla en gång. 2,5 plus 2,5 blir 5 deciliter. Och dubblar vi en gång till så är det alltså 10 deciliter. Det är ett litet trick när man multiplicerar med 4 att man kan dubbla 2 gånger. Då blir det alltså samma sak som att ta gånger 4. Där, 10 deciliter vatten, och det är också samma sak som 1 liter vatten. Äpple. Ett halvt rivet äpple. Tar vi det gånger 4 så borde det bli 2, va? 4 stycken halvor måste bli 2 hela äpplen. 2 rivna äpplen. 1/4 deciliter rågkross. 1/4, då har man ju delat en hel deciliter på 4. Och ska vi då ha 4 gånger så mycket, ja då blir det ju 4/4. Och 4/4 är samma sak som en hel. Här har vi en halv igen, och det sa vi att 4 stycken halva deciliter i så fall blir ju samma sak som 2 hela. En halv gånger 4 blir 2. En halv deciliter solroskärnor, samma sak. En halv gånger 4 blir 2. En matsked vetekli. Och det är ju enkelt, 1 gånger 4, 4 matskedar. Samma sak med rapsolja, 4 matskedar rapsolja. 4 teskedar salt. Här hade vi igen 1/4 deciliter linfrö. 1/4, tar vi det gånger 4 så blir det ju en hel. För att 1/4 betyder just att man har delat en hel i 4 delar. 2 matskedar sirap. 2 gånger 4 blir 8. 8 matskedar sirap. 1 deciliter rågsikt, då blir det 4 deciliter till mitt nya recept. Här 5-6 deciliter vet vi väl. Här beror det ju på då. Man vet inte riktigt hur mycket det går åt. Men om vi börjar med 5 deciliter gånger 4, det blir ju 20. Så minst 20 behöver vi ha. Och 6 gånger 4 är 24. Så det betyder någonstans mellan 20 och 24 deciliter. Ett ägg, det borde ju bli 4 ägg. Men det här ägget ska användas till att pensla brödet. Och då är det ju så att i receptet så kanske det bara hade behövt stå 1/4 ägg. Eller kanske inte ens det, för det går inte åt ett helt ägg till att pensla en hel limpa. Men man måste ju ändå använda ett ägg. Så att i det nya receptet tror jag att det fortfarande kommer räcka med ett ägg. Så här behöver vi faktiskt inte ta 4 ägg. Det är onödigt att knäcka 4 ägg om vi bara kommer behöva använda ett. Pumpafrön, ungefär 1/2 deciliter. Och 1/2 gånger 4, sa vi sin innan, var 2. Så ungefär 2 deciliter pumpafrön. Vi börjar med att spula ner jästen, och då har vi räknat ut att vi behövde 100 gram jäst. Då ser jästspagheten ut så här, och man behöver kanske veta hur mycket ett jästspaghet innehåller då. Och snurrar vi runt lite här ser vi där 50 gram i ett jästpaket. Vi behöver alltså 2 stycken paket jäst. Så att vi tar och smular ner det här. Och så ska vi skulle ha 10 deciliter vatten räknade vi ut. 10 deciliter är också samma sak som 1 liter. Och nu har jag sån tur att den här kastrullen innehåller precis 1 liter. Det kan man se, det står här under. Så att jag fyller bara den här kastrullen med vatten. Så nu känner vi att vattnet är fingervarmt. Alltså det känns varken varmt eller kallt. Ner i bunken med 1 liter fingervarmt vatten. Då är det dags att riva 2 äpplen.
faktiskt ha kvar skalet på när jag river. Man kan skala om man inte gillar att ha skal i brödet. Så, ner med rivet äpple i bunken. Då häller vi råkross, 1 deciliter. Och så går vi vidare i receptet. 2 deciliter vetegroddar. Det här har man i för att brödet ska bli lite saftigare. 1 deciliter. Och så 2. Så. Och så har vi solroskärnor. 2 deciliter av det också. Vetekli. Det är för att få i lite fibrer i brödet. Vetekli, 4 matskedar skulle vi ha. 1, 2, 3, 4. Det var vetekli. Och så skulle vi ha i rapsolja, 4 matskedar. Salt ska vi ha i. Och då skulle vi ha 4 teskedar. Och teskedar är den här som är lite mindre. Det står ju på också. Teskedar, det syns inte så bra här. TSK förkortas det. Det är den lite mindre av de här små måtten. 4 sådana ska vara. 1, 2, 3, 4. Och så tar vi 1 deciliter linfrö. Och så ska vi ha 8 matskedar sirap. Och matskedar är lite större av de här små måtten. Nu ska vi ha i 4 deciliter rågsikt. 1, 2, 3 och 4. Nu ska vi ha i vetemjöl. Och här är bra om man inte tar allt på en gång utan att man faktiskt kollar av hur degen blir. För tar man för mycket här kan degen bli lite för tjock och då jäser den inte så bra och då blir brödet ganska torrt. Nu tar jag fram den här istället för att mäta med decilitermått. För jag ska ha ganska mycket vetemjöl, 20-24 deciliter. På den här så finns det upp till 15 deciliter. Så att jag gör faktiskt så att jag tar börjar hälla i 15 deciliter. Det är lättare än att behöva använda decilitermåttet när man har så här stora mängder. Här häller vi 15 deciliter mjöl. Eftersom jag hällde i 15 deciliter mjöl, men jag skulle ha antagligen minst 20, så har jag 5 deciliter till här. Så att när jag höll på allt det här, då har jag sammanlagt 20 deciliter. Men man ska vara lite försiktig, så att jag häller på lite i taget och blandar för att se så att degen inte blir för hård. Nu har degen jäst till ungefär dubbel storlek. Vi ska häll ut den på det mjölade bakbordet. Nu har jag bakat ut bröden. Och de ska få jäsa i en halvtimme, alltså 30 minuter, under bakduk. Nu har bröden jäst en andra gång. Och blivit ungefär dubbelt så stora som de var när jag bakade ut dem. Om man vill nu kan man ta en vass kniv och skära några snitt i lite försiktigt så här. Det gäller att man har en riktigt vass kniv. När man gjort det så penslar vi alla bröden med ett uppvispat ägg.
varmluftsugn så går det bra att lägga in båda plåtarna samtidigt. Nu är bröden klara och så här ser de ut. Nu ska de bara läggas över på ett galler för att svalna. Den här boken, i den står det allt som man ska kunna under sina år i grundskolan. Och det vi jobbar med på den här filmen och den uppgiften som ni kommer få till, det är det här. Strategier för matematisk problemlösning i vardagliga situationer, står det. Det betyder ungefär att man ska klara av att lösa olika problem i sin vardag med hjälp av sina mattekunskaper.